Jag heter Johan. Jag tänkte visa ett par saker kring sajten kursplanering.se. Jag sitter här med en lokal kopia av webbplatsen som jag kan leka hur mycket jag vill på, för det är jag som bygger sajten. Och i den här första videon tänkte jag visa hur man kan bygga på ett schema, ett så kallat kurstillfälle, på kursplanering.se. Och i nästa video tänkte jag visa en ny funktion som är att man kan bygga upp delplaneringar och sen kombinera dem till en större planering. Så du kan göra en planering för säg första kapitlet i en bok om du vill det. Och göra ut det ganska noggrant och sådär. Och sen så kan du plocka ihop sådana delar till en större planering om du skulle vilja det. Det skulle jag vilja tacka Thomas Wallgren för. Det var han som kom med det förslaget. Det har tagit ganska lång tid för mig att liksom, verkställa det här. Men nu finns det på plats. Men i den första videon så ska vi skapa ett schema att hälla in saker i. Så jag är inloggad med ett testkonto som har lärarbehörigheter. Så om du är inloggad som lärare här så kan du göra de här grejerna också. Jag lägger till ett kurstillfälle här. Går till Add Content. Nu har jag några inställt på engelska så det ser lite konstigt ut. Men så kan det vara ibland. Den här får heta Repetition Matte 2B och 2C. Eller så. För jag har en grupp som vi repeterar matte 2b och 2c med. Vill jag så kunde jag skriva någon beskrivning här. Det här är för er som, eller en grupp på Rudbeck i Sollentuna som läser repetition. Vi använder den här boken och jobbar på det här viset. Jag kan klistra in lite dummy text här. Så fint kan man göra det. Jag tar dessutom av någon anledning och säger att det här är matte 2b och matte 2c. För det kan göra det lättare för andra lärare som letar efter kursupplägg att se vad andra har gjort sådär. Vad har andra gjort med matte 2b och 2b, 2c och sådär. Jättefint. Så, nu har jag ett tomt schema och jag lägger till en standardvecka här. Det har jag redan förberett lite grann för att jag kan hitta det här. Jag skriver in ett antal startdatum för nästa vecka. Nästa måndag är den 2 september. Och jag tänker att på måndagar så har jag lektion 8.20 som är en timme lång. På tisdagar så har jag lektion 10:30 som är 15 minuter lång. Och sen på torsdagar så har vi 2 timmar långt pass från klockan 12 till 14. Och det skriver jag in på det här viset, uppdelat i 2 entimmars pass. För det är fiffigt att ha ungefär lika stora lektioner hela tiden. För när man häller in planering sen så gör man det per lektion. Och då får man inte ett avsnitt liksom sträcker sig över 2 lektioner på det viset om man inte vill det. Eller 2 timmar när man planerar 1 timme. Syntaxen här, om du vill veta det, är att du skriver ett datum och sen skriver ett kommatecken. Ursäkta. Och sen så skriver du antingen en längd på en liksom, vad heter det? Duration. Du kan skriva timmar, minuter. Liksom så här, text som på engelska kan tolkas till någon form av längd på en tid. Men man kan också skriva bara sluttiden också på det här viset. Det fungerar det med. Och sen lägger vi till Schamack. Så där, då har jag lagt till 4 tomma lektioner. Det här är en måndag, tisdag, torsdag, torsdag och vi ser tiderna och sånt där. De här nu tänker jag klonstämpla ut till ett antal veckor framöver. Det kan man göra på olika sätt. Det lättaste är nog faktiskt att ta det här och sen kopiera in det på veckor som man väljer. Och vi ska se, det hittar vi här. Jag markerar alla lektioner och säger att de här ingår i min standardvecka. Sen tar jag Advanced Actions och säger Copy Schedule to Weeks. Ja, i USA säger de Schedule, i Storbritannien säger de Schedule. Jag gillar egentligen brittiska bättre än amerikanska så jag borde säga Schedule. I vilket fall, nu ska vi se. Här står det lite hjälptext och det är bra för jag har glömt själv hur det här går till. Jag kan skriva nästa vecka, vecka 36 om jag inte har fel. Så då tänker jag säga vi ska kopiera till vecka 37, 38, 39, 40, 41, 42. Och sen gör vi ett stort hopp och hoppar till 2014, vecka 2. Sådär. Om det är samma år som det är just nu så behöver du inte skriva året, men annars behöver du det. Och sen kör jag. Då kommer det här standardschemat kopieras till de här veckorna som jag har skrivit. Schmack till bang. Sådär. Och vi har nu massor med lektioner. Här har vi ett tomt schema, tomt och fint schema som man kan använda. Du får på köpet en, här fina beskrivningen, en kalender där du kan kolla på hur din planering ser ut. Eleverna kan se det här också, inte så dumt alls.
på det här viset. Sen när du hällt in en planering så kommer rubriken för lektionerna stå här. Det här finns också i iCal-flöde som du kan klicka på om du är ute och surfar med telefon, så får du in det här i din kalender och grejer. Jättefint. Det finns också, det kommer vi inte se så mycket av nu, men en veckolista. Så man kan skriva ut och ge till elever om man vill det. Vecka 36 jobbar vi med det här. 37, 38, 39, 40. Och sen skulle jag kunna ändra intervallet här också, så se vad som händer nästa år och grejer. Skulle du behöva ändra någon av de här lektionerna, säg att i vecka 37 så försvinner torsdagslektionerna. Då kan du säga, här har vi vecka 37 står det. Delete de här två lektionerna som är torsdagen. Är du verkligen säker på det? Jajamän, säger jag. Eller lektion 1926 heter de tydligen. Ja. Sådär. Och man kan gå in och redigera enstaka lektioner också. Om den här tisdagen till exempel, tisdag vecka 38, så av någon anledning måste vi sluta tidigare. Vi håller inte på till 11.20 utan vi slutar 11.00. Så är det inte svårare än att jag liksom kan redigera det för hand och spara. Så de här lektionerna är fristående. När du väl har klonat ut dem till de olika veckorna så kan du redigera dem precis som du vill. Och vill du lägga in fler lektioner så kan du göra det också. Det är inte svårare än så. Så, här har jag skapat ett schema. Och i nästa video ska vi se hur man kan fylla det här med innehåll på ett ganska fiffigt sätt. Vi ses där. Hej då!